förtjänar att dö, ditt jävla missfoster. Ja, hallå. Får jag numret till en motorcykelklubb i Svavelsjö? Vem är det? Det ska du skita i. Är du intresserad av Ronald Niedermann eller inte? Okej, jag lyssnar. Polismördaren Ronald Niedermann finns i Skederyds tegelbruk utanför Norrtälje. Ett MC-gäng håller på att ta ihjäl honom. De är tungt beväpnade.